Dags att dra igång med dagens föreläsning. Vi har 31 deltagare just nu, några fler kanske droppar in på vägen. Så först en liten överblick. Så bland kursens läromål så finns det här med att försöka sätta upp olika domänspecifika språk och beskriva matematik i termer av domänspecifika språk. Och under den rubriken så fanns bland annat att försöka utveckla relevant notation för matematiska koncept och att göra lite bevis. Calculational proofs kommer vi tillbaka till lite senare. Och som en påminnelse då, i tisdags pratade vi om satslogik, datatypen prop. Det finns and, or, implies och så vidare. Syntaxträet för det och en evaluator. Vi pratade också om pure set theory, alltså ren mängdlära, som en tillämpningsdomän för förstaordningslogik som vi kommer att prata om idag. Och det var ju huvudsakligen motiverat av att den här första labben som är deadline på tisdag är inom det ämnet. Och så lite Haskell i implementationen av den här satslogiken. Och idag så tänkte jag fortsätta med logik och bevis och sånt. Prata om vad som är skillnaden mellan satslogik och första ordningens logik. Lite om hur man gör olika kvantorer och typade sådana, De Morgan och ett par exempelfall på bevis om roten ur och lite upphöjt till. Så att med den korta beskrivningen av toppnivån kommer jag oss switcha över till Jamboard. Det finns alltså en Jamboard med som jag kommer att spara ner sen som en PDF också. Men där jag har förberett en del och kommer att fylla i lite mer nu under föreläsningen. Okej. Så första sidan här beskriver till vänster prop, alltså satslogiken. Och till höger första ordningens logiken. Och först då en påminnelse om att vi har i grunden en massa saker som är lika. Vi har for all, alltså and, alltså och, eller, implikation, icke, falskt och sant. De operatorerna finns även med i första ordningens logik. Men det finns två utvidgningar när vi går från prop till for. Den ena utvidgningen är att vi hade en konstruerare name och en värde av typ string som vi kallade för name också. Och den var då det enda vi kunde ha som löv i våra träd som gjort något intressant var de här namnen som P och Q eller månen är en grön ost eller något sånt. Men logiken blir lätt lite tråkig om man inte har möjligheten att prata om någon applikationsdomän. Så när man går till första ordningens logik så utökar man dessa namn till i och för sig fortfarande namn med namn på predikat. Och dessa predikat har argument. Så istället för bara ett namn som man kan kalla se som ett nullärt predikat, alltså ett predikat med noll argument, så har vi då predikat med 0, 1, 2, 3 och så vidare argument. Så olikhet eller olika relationer eller egenskaper som primtal eller så. Det är exempel på predikat som vi kommer att se på de närmaste slidesen. Så det är den ena utvidgningen. Och den andra utvidgningen är någonting som inte alls finns med i prop, vilket är det som kallas kvantorer. Quantifiers på engelska. Kvantorer på svenska. Och de brukar skrivas, alltså all kvanton brukar skrivas som en upp- och nervänt A och den andra som ett bakåtvänt E. Så att allkvanton och existenskvanton används för att beskriva mer intressanta logiska uttryck där man verkligen säger för alla x, för alla y och så vidare. Men vi återkommer till den. Låt oss först titta på predikaten lite grann. Då ska jag gå till nästa sida. Jag kanske ska passa på att säga också att om det är några frågor så får ni gärna höra av er, till exempel genom att skriva någonting i chatten så att det inte blir bara en enkelriktad föreläsning.
Okej, här har jag i grunden längst upp samma sak på vänster och höger. Men nu har jag fokuserat på bara den ena utvidgningen, nämligen att gå från namn till predikat. Så här har vi då exempel på predikat. Men innan jag tar exemplen så ska vi se att jag har satt en liten parentes här uppe. Jag har sagt alltså att första ordningslogiken är parametriserad med en domän. Så en applikationsdomän. Så att hittills i propositionslogiken så fanns det bara logik. Men här har vi plötsligt två nivåer. Vi har logiken och så har vi någon domän som logiken pratar om. Och exempel på domäner och predikat i de domänerna är om vi vill prata om heltal här nere i tabellen. Så egenskaper hos heltal är alltså då exempel på predikat med ett argument som prime eller udda eller jämn eller positiv eller sådana saker. Vi har nästa exempel, ett binärt predikat med två argument. A är mindre än B och om vi vill till att börja med vara lite enklare i syntaxen och säga att alla predikat har ett namn och sedan en parentes och ett antal argument med komman emellan slutparentes så har vi här less som är tänkt att motsvara den infixoperatorn mindre än. Så att A är mindre än B är det predikatets intention i alla fall. Och andra exempel kan vara delbar, alltså att A är delbart med B. Eller en delare i B. Sen strikt sett, när man pratar om första ordningslogik, så är betydelsen av dessa predikat inte fixerad. Utan det är bara namn med argument. De har en viss ett antal argument och de har vissa regler att appliceras. Men för att få en mening så måste man också ha en semantisk översättning av de här till någonting i domänen. Så det är inte förutbestämt, precis som att P och Q i satslogiken behöver inte nödvändigtvis betyda sant och falskt eller något sånt. Så beroende på hur vi implementerar den här så kan det bli olika meningar. I alla fall, som ett exempel på att man inte måste bara prata matte så har vi då en annan typisk domän där man brukar prata om logik, särskilt i logikprogrammering. Det är släktdomänen. Då har man exempel på en relation med två argument, barn, där då första argumentet är barn till föräldern F. Så att barn är ett tvåstället predikat och någonstans så finns det en databas eller en instans då där man talar om vilka som är barn till vilka. Sen kanske det finns andra egenskaper som kvinna eller man eller sånt och från de här och andra typiska predikat i en släktdatabas kan man sedan definiera begrepp som syskon eller kusin eller ja, den typen. Okej, det som står här uppe, det är det som man skulle kunna skriva i datatypsdeklarationen för FOL. Nämligen vi har en konstruerare som jag då här kallar för pred. Sen har vi en typ som är namnet. Och sen har vi en lista på värden eller rättare sagt syntaxträd i domänen. Så listan är här för att kunna hantera olika många argument, 0, 1, 2, 3 och så vidare. Men det är inte tänkt att samma predikat ska kunna ta olika många argument, utan har man definierat att man har begreppet prime som har ett argument här nere, då ska listan ha ett element och på less så ska den ha två element och så vidare. Man skulle kunna koda in det med starkare typer än så, men det är inte det som är huvudtanken här. Okej, då är det alltså den första utökningen från propositionslogik till förstaordningslogik, att man lägger till predikat. Och som vi nämnde tidigare, specialfallet med predikat med noll argument är också då specialfallet som fanns redan innan i propp. Okej, då är det då den andra utvidgningen. Så nu har jag strukit biten om predikat och bara pratar kvantorer på den här. Och här finns ett par exempel. Vi har ett påstående som inte behöver vara sant, men som är i alla fall en logisk sats i första ordningens logik över släktdomänen. Och den säger att för alla x så ska det existera ett y så att x är barn till y. Notera att det här behöver ju inte vara sant.
Om jag till exempel har en databas som bara innehåller en enda individ så är det osannolikt att den individen registreras som barn till sig själv. Och därmed så är det inte så att för varje x existerar ett y som är där x är barn till y. I verkliga världen så brukar ju alla ha en förälder så att om man gör en tillräckligt stor databas så brukar det alltid finnas, eller alltid, i alla fall i de allra flesta fall så existerar det ett y som är förälder till något x. Okej, så det här är en egenskap som man kan tänkas uttrycka med hjälp av kantorer. En annan egenskap, mer matematisk, är att det finns alltid ett till primtal. Och här har jag uttryckt det med hjälp av de saker vi introducerade på förra sidan. Nämligen för alla n, om n är ett primtal, då så ska det existera ett s som är större än n och också ett primtal. S som är större. Så vi har alltså ett påstående som man faktiskt också då kan bevisa i vanliga matematiken för heltal. Att för varje primtal så finns det faktiskt ett större primtal. Och domänen här är då heltal och det är inte vettigt att ha en enda förstaordningslogik som har både släkten och heltalen som domän samtidigt. Utan antingen pratar man om släkt eller så pratar man om heltal. Men i alla fall en viktig grundtanke här är att den förstaordningslogiken, även om den har gemensam syntax, så är den varje förstaordningslogik har någon domän som man måste bestämma sig för vad den pratar om. Så här var alltså exempel på kvantorer. Viktigt att notera då är att det står verkligen for all x här. För alla x. Det står inte för alla x som är heltal eller alla x som är människor eller alla x någonting, utan det är en helt otypad kvantor. Så den domän som man väljer att använda den på, den är en kvantifiering över alla element i den domänen. Vill man att det ska begränsa sig, till exempel kan man ju säga att den här är ett sådant exempel. Vill man begränsa sig till bara n som är primtal, ja då får man snällt kvantifiera över alla n och sen använda en implikation. Så att om det är ett primtal, då vill något, ska, någonting som ska gälla. Okej, frågor än så länge? Okej, då går jag vidare. Så här har jag då grävt lite närmare för att när vi ska koda in det här i Haskell så måste vi bestämma oss för hur de här syntaxträden ska se ut. Och jag har försökt markera med grönt här. Vi ska se om jag kan få tillbaka den gröna pennan. Att det gröna här borta är domänen, släkten. Och då ser ni att jag har markerat y, jag har strykt under y och jag har strykt under x som varande gröna, alltså värden som hör till domänen. Jag kvantifierar alltså över variabler i släktdomänen, inte över logiska variabler. Det är inte så att x kan vara true eller false, utan x kan vara personer som finns i den här släkten. Och jag har ju samma sak då strukit under x och y. Så att det gröna här som man kan se i typsignaturen för predikatet barn. Vi ska ringa in det så vi ser. Det gröna är alltså domänargumenten. Barn tar två gröna argument och ger ett rött svar. Ett första ordningens logikuttryck. Och det är det som markeras här också. Att barn av x och y, det är logik. Medan x i sig hör till domänen och y hör till domänen. Så att vi beskriver ett första ordningens logikspråk som i sig har ett inbäddat mindre domänspecifikt språk för den här domänen. Och på samma sätt här nedanför så har jag på motsvarande sätt strukit under att n hör till domänen, i det här fallet domänen heltal. Även s hör till domänen, n, s, s. Men allt det andra är förstaordningslogik. Så till exempel då den här olikheten, n mindre än s. Även om både n och s hör till domänen,
så är det logiska påståendet att n är mindre än s ett första ordningens logikpåstående. Okej, och då ser man ju då här nere på typningen att prime tar ett grönt till ett rött värde. Så att prime bäddar in ett domänvärde, ett syntaktträd som beskriver någonting i domänen, som ett syntaxträd som beskriver någonting i logiken. Och motsvarande mindre än tar två stycken domänvärden och ger ett logiskt uttryck. Så att alla de logiska kombinatorerna och predikaten och kvantorerna producerar första ordningens logiktermer, men de kvantorerna och predikaten konsumerar domänvärden. Så de tar domänvärden och bäddar in dem i det logiska uttrycket. Jag tror jag ska rensa bort dem där tills jag sparar sen. Så. Okej. Så när man nu har både och så kan vi komma lite närmare Haskell-aktiga datatyper. Förlåt handstilen här, det är inte så lätt att skriva på en sån här platta. Så datatypen FOL som är första ordningens logik har ett antal konstruerare som vi rent ärver från den tidigare PROP-datatypen. Alltså logiska, AND, NOT och så vidare. De är kvar precis på samma sätt. Men sen har vi några tillägg, nämligen for all, exists och predikat. Och där ser ni att alla våra konstruerare returnerar ett första ordningens logikuttryck, men vissa konsumerar någonting som är från domänen. Så kvantorerna for all och exists och predikatets argument. Den har ett namn och sen har den några argument. Så notera att typsignaturerna på förra bilden handlade om vad vi menar med ett predikat som till exempel mindre än. Och här har vi då tagit steget till att verkligen koda in predikatet i en abstrakt syntax. Så att alla predikat, mindre än, barn, vad vi nu hade, prime och så vidare, alltihopa uppkodat med en enda konstruerare pred. Och det är den här textsträngen, nam, som anger om det är den ena eller den andra. Så ni kan ju tänka när vi ska sen göra en semantisk funktion för detta så behöver vi ha en tabell som översätter våra textsträngar till riktiga predikat, riktiga egenskaper hos domänelement. Men i det här läget är det bara syntaxträd. Okej, så notera att vi har alltså en FOL-datatyp ovanför och sen har vi en domändatatyp nedanför. Och varför jag kallar det för ovanför och nedanför är inte bara för att det är så på sliden, utan för att det här trädet har som en delar i sig domänuttryck. Men domänuttrycken har inga logiska uttryck i sig. Så det finns en enkel riktning här. Vi kan bara bädda in domänvärden i logikspråket. Vi kan inte bädda in logiska uttryck i domänspråket. Och som ett syntaxträdsillustration här på höger sida. Så om vi tänker oss ett svart syntaxträd som är första ordningens logik. Så har vi någonstans i löven mindre syntaxträd som är kanske en variabel bara i det här fallet. Eller ett större uttryck som vi vill testa om det är primtal eller inte till exempel. Så det är det som är strukturen allmänt sett. Och det jag har beskrivit här. Det är alltså att jag för att synliggöra, även om båda två är textsträngar, både det här och namn är textsträngar, så vill jag ändå synliggöra att det är en annan funktion de bär. Det här är alltså namn på variabler i domänspråket för kvantorerna, medan det här är namn på predikat i logikspråket. Ja. Okej, okay. Så om man nu ser mera typiska matematiska uttryck och vill tolka dem i första ordningens logik så blir det någon slags typhärledning som behöver göras. Alltså om vi nu föreställer oss att det här uttrycket, vilket ju är ett vanligt typ av sats i matematikböcker, alltså den beskriver att vilken ordning man än tar additionens argument så ska man få samma värde. Så då är frågan, vad har vi för typer här?
Och vad har i det här fallet, vad har plus för typ och vad har lika med för typ? Är det någon som har något förslag? Jag är lite nyfiken om det finns någon i andra änden på det här Zoom-rummet eller om det är jag själv som sitter och pratar här. Vi kan göra så här i alla fall att jag föreslår en notation. Vi säger att domän har typen dom och logiken har typen foll. Dom till dom till foll har vi ett förslag här. Ja, nu ska vi se. Så det är alltså vilken av dem? Är det den första? Är det plus eller lika med som ska ha den typen? Additionen. Så vi har ett förslag här att det ska vara dom till dom till foll. Är det någon som har ett argument för något annat? Okej, jag har ett annat förslag. Foll, nu börjar jag skriva kortare för det blir lite långt annars. Foll till foll till foll. Det är intressant. Likhet. Jaha, var det typen på likheten? Okej, nu ska vi se. Då gör vi en liten pil där då. Ja. Så då är frågan, vad betyder addition av x och y om resultatet är ett logiskt uttryck? Ja, det där förslaget gillar jag lite bättre. Och då betyder det om vi tar det förslaget så faller den här lite grann. Alltså att addition brukar ju vara en operation som tar två värden och returnerar ett värde. Så att jag tror mer på domän till domän till domän här som förslaget på plus. Just det, okej. Och då måste ju för att det ska passa ihop då så måste vi ta två domänvärden här nere. Precis som det föreslås i chatten. Två domänvärden och sen eftersom kvantorerna kräver ett logiskt uttryck så måste det vara ett foll. Jättebra. Så det här är typerna på plus och lika med för att det här ska fungera. Så vi har alltså, om jag kör samma färgkodning som jag hade förut, så hade jag ett nu blev det plötsligt fel. Ett snäpp tillbaka. Hela det här är ett foll. Medan om vi kör den gröna så har vi alltså ett domänuttryck som testas likhet med ett annat domänuttryck. Och det är lite grann motsvarande då att addition har typ säg int, int, int och likhet tar två int och ger en bool ut. Någonting logiskt. Okej, så då har vi alltså ett syntaxträd där vi har, jag kan också ringa in här grönt, x och y är alltså domänvariabler. Det byggs upp att de adderas här och det byggs upp så de adderas på ett annat sätt till höger. Oj, nu skulle jag tog jag fel redskap. Här till höger är det en annan ordning. Men likväl så får vi två stycken uttryck i domänen och sen testar vi med likhetstecknet om de är lika. Så det betyder att vi behöver ha ett syntaxträd här. Om jag nu tar syntaxträdet för den som har en klammer och hoppar över de här for all x och for all y för att det inte ska ta för mycket plats. Så har vi alltså ett predikat. Nu ska vi se om jag kan lyckas skriva här nere. Vi har ett predikat som heter likhet. Och det likheten är applicerad på två argument. Det första är
Nu minns jag inte om vi introducerade syntax. Jag ska hoppa tillbaka snabbt till den andra. Just det, add och mull kallar jag den för. Okej, så det är add. Add x y. Oj, inte slutparentes än. Komma. Add y x. Och då är frågan, vad är x och y här? Ja, x och y här måste faktiskt vara variabelkonstrueraren. Som vi hade på förra bilden, om jag nu går tillbaka på rätt ställe så ni också ser det. Vi hade en konstruerare var som vi kunde använda. Så att den kan vi bygga in här. Vi kan säga where x lika med var x och y är lika med var Och sen har jag inte riktigt korrekt syntax eftersom jag använde parenteser medan det här var egentligen en lista. Så att om jag justerar en aning här så det är alltså en lista med två värden. Och då börjar vi komma till någonting som motsvarar det röda uttrycket här. Alltså konstruerar en pred med en textsträng som markerar vilken operator i logikspråket vi har, vilket predikatnamn vi har. Och sen har vi en lista av dess argument. Och det första fallet så är det ett additionsuttryck med x och y och andra fallet är ett additionsuttryck med y och x. Och som du ser så borde jag ju då för att koda upp hela det här uttrycket också lägga till mina allkvantifierare, mina allkvantorer utanför. Men jag hoppar över det nu eftersom det kan ni säkert lista ut själva. Och jag vill gärna komma lite längre innan paus. Några frågor på detta? Okej, då går vi ett snäpp till. Så här vill jag ge ett exempel på väldigt, väldigt utbrett syntaktiskt socker. Så syntactic sugar handlar om språkegenskaper eller språktillägg som kan enkelt översättas bort. Alltså man skriver någonting som egentligen inte behövs strikt sett för att språkets uttrycksfullhet, men som är smidigt att ha. Och i det här fallet är det då typade kvantorer. Så vi hade tidigare kvantorer över en variabel där den går över alla värden i domänen. Det finns ingen restriktion. Men det är väldigt, väldigt vanligt att man vill kvantifiera över alla primtal eller alla udda tal eller alla heltal eller liknande. Och då är det en översättning man använder. Att man skriver for all x kolon a till exempel, alltså för alla x i typen a eller som har egenskapen a. För alla sådana och sen kommer det en punkt och sen kommer då den förstaordningslogikuttrycket som antagligen också pratar om det här x-et, någon slags egenskap som x har. Ifall den ligger i a. Och det man menar är det som står till höger. Nämligen att för varje x fullständigt otypat, om predikatet a är uppfyllt, då måste b också vara uppfyllt. Det vill säga, här utnyttjar vi det faktum att implikation är alltid sann om vänsterledet är falskt. Så trots att vi kräver här att alla x ska uppfylla det här predikatet, så blir det i praktiken så att vi bara kräver att b uppfylls när a uppfylls. Vilket är den intentionen vi har med vänsterledet, den typade kvantorerna. Okej, och på motsvarande sätt, om vi vill ha en existenskvantor, alltså det existerar ett x av typen a eller i mängden a, så översätts det inte med implikation, utan i det här fallet används och. Så att om vi vill att det ska existera ett x med egenskapen a
som uppfyller B, så måste den uppfylla både A och B. Så det är en vanligt misstag att tro att de här två väldigt snarlika syntaktiska sockren använder båda två implikation eller båda två konjunktion. Men det är alltså olika för att det ska ha den betydelse som man naturligt associerar med dem. Det är smidigt att ha de här notationerna och används väldigt ofta. Men ni kanske noterar här att jag är lite lurig med min notation. För till vänster har jag skrivit A som om det vore en typ. Men till höger har jag skrivit A av x som om A vore ett predikat. Och egentligen bör man ju ha en översättning här då mellan A som typ och A som predikat. Men det är väldigt vanligt att man antar att varje typ också är ett predikat. Och då kan man fråga sig, vad betyder det? Ja, det betyder till exempel att om jag skriver att domänen är, nu ska vi se, vi tar den här nere. Om domänen är heltal, alltså alla heltal, så är, om jag skriver x kolon n, så menar jag att det finns ett predikat n av x som säger att n som att är faktiskt samma sak som att x då är större än eller lika med 0. Så det är inte alla heltal, utan bara de naturliga talen. Så man kan definiera n av x som att x är större än lika med 0. Så att den här kan man väl också säga är lite grann ett syntaktiskt socker för att istället för att behöva skriva n av x eller x är större än lika med 0 så skriver man ibland x har typen n. Och det här används flitigt i matematiken. Det används också åt andra hållet. Saker som inte fungerar som en typ i Haskell, som till exempel typen av alla primtal. Det är inget problem att hitta på en sån typ. Så fort vi har en egenskap, en matematisk egenskap, så kan vi använda den också som en typ i matematiska eller logiska uttryck. Okej, frågor så här långt? Då går jag ett steg till, vilket är lite grann kopplat till en av övningsuppgifterna, bonusuppgifterna den här veckan, fast i den större formen. Så till höger har vi De Morgans vanliga lagar, det vill säga att om vi negerar, om vi säger inte A och B, så är det samma sak som samma logiska värde som inte A eller inte B. Och på motsvarande sätt, om vi knuffar in ett inte till en A eller B, så får vi inte A och inte B. Och man kan övertyga sig om deras tautologiska status genom att fylla i en sanningsvärdestabell. Och det kommer jag inte att göra här. Men det är väldigt smidiga egenskaper att ha. Och motsvarande egenskaper på kvantornivå är det som står till vänster. Och varför är de direkt motsvarande? Jo, för att när man kommer från och så blir den naturliga generaliseringen från den binära operatorn och. När man vill göra det för väldigt många argument så blir det för alla. Vad står det här frågan? Hur kommer det sig att ni använder kolon istället för, ja okej, okay, en typ är väl ett sätt. Ja, så frågan var alltså varför skriver vi x kolon? Oj, nu ska jag ha en penna som syns. Sorry. Så varför skriver vi x kolon a istället för x i a? Och ja, jag tycker det är bara lättare att skriva ett kolon. Det här är ett tecken som inte syns lika lätt att få tag på. Alltså, ingår i är inte lika lätt att skriva på tangentbordet. Och det är också tradition. Men i vissa sammanhang så finns det också formella skillnader när man skiljer på typer och mängder. Men i den här kursen så har jag, skulle jag snarare säga att det här är samma sak. Det är ju för sig likadant som jag pratade om på förra sliden om syntaktiskt socker. Att
i båda de här fallen, det finns, man kan ju också säga då att A av X är sant. Nu kommer jag precis utanför skärmen där, men jag tror att ni ser ungefär vad det är tänkt att stå. Alltså att en viss egenskap, och det här är ju inte riktigt strikt sett korrekt, för i ena fallet så använder vi, så brukar vi prata om A som en typ. Jag ska skriva det under här. En typ A, en mängd A och ett predikat. 17 var plats det blev, visst det blev predikat. Men ofta så kan man hoppa fram och tillbaka mellan de olika notationerna. Var det ett svar på frågan? Okej, ingen följdfråga i alla fall. Ja, bra, tumme upp. Så, negationen då på vänster sida här. Så jag pratade om högersidan, det är Morgans vanliga binära lagar. Så sa jag att om man har och så kan man generalisera det för alla. För det behöver, men för alla betyder ju egentligen, om vi vill skriva nedanför, det är som P av A och P av B och P av C och ifall mängden, domänen, är lika med A, B, C. Nu borde det vara ett streck här emellan. Så meningen av en allkvantor är egentligen att alla egenskapen P ska gälla för alla. Nu är det inte riktigt korrekt som jag skriver. Jag borde, om det ska bli riktigt korrekt så borde det finnas ett argument till P av X. Annars blir det lite syntaktiskt konstigt. Så i alla fall, predikatet P, och då måste jag sätta P av X där också. Predikatet av P måste gälla för alla värden i domänen. Det är det som för alla X, P av X betyder. Och om jag negerar det, alltså jag säger det inte sant att det gäller för alla, ja, då måste det existera något x så att p inte gäller för det xet. Och som vanligt, det räcker för att motbevisa en allkvantor att producera ett enda motexempel. Det vill bara existera ett x så att det här gäller. I motsatta fallet, om vi försöker negera en existenskvantor. Ja, existenskvantorn här är då att det ska antingen ska vara Q gälla för A eller för B eller för C eller D eller något värde i domänen. Ett enda värde i domänen räcker för att existensen ska vara sann. Och negerar vi den och säger vi något framför, så är det samma sak om att för alla värden i domänen så måste något Q gälla. Så vi kan alltså knuffa något-tecknet ett steg inåt. Men den ändrar på våra kvantorer. Så något innanför alla blir existerar något. Och något innanför existerar blir alla något. Nu blandar jag svenska och engelska här. Det känns styltigt att säga icke. Och det är precis samma slags regel i alla fall som vi har på högersidan i de Morgans vanliga lagar. Att när vi knuffar in negationen, om jag nu säger det istället för något. Vi knuffar in negationen innanför eller så blir det och. Knuffar vi in den innanför och så blir det eller. En bra övning är att göra det här för det syntaktiska sockret som vi introducerade alldeles nyss, nämligen en typad kvantifiering. Vad händer om man negerar en allkvantor med typ A eller en existenskvantor? Och då kan man se en motivation för varför, som vi hade på förra sidan, tror jag. Nej, det var här. Varför vi har den här skillnaden mellan implikation och. Så att den övningen är nyttig att försöka knuffa, att översätta den här till den, knuffa in negationen, se vad man får. Och så komma tillbaka till den här sidan för att se att relationen som man förväntar sig ska hålla faktiskt också håller.
Okej, bra. Då har vi introducerat en väldig massa syntax och terminologi när det gäller första ordningens logik. Och vi ska närma oss det som vi ska göra efter paus, nämligen ett par bevisexempel genom att ta exemplifiera en bevisregel. Så det här är egentligen inte specifikt för första ordningens logik. De här bevisreglerna fungerar redan i satslogiken. Men jag vill ändå illustrera de här för att vi kommer använda dem i nästa slides. Sorry, nu har jag inte bytt skärm. Där har vi den. Proof by contradiction, alltså bevis, motsägelsebevis. Så den här första rutan till vänster säger att om vi genom att anta att P är falsk kan bevisa ett Q och samtidigt icke-Q, där vi kan välja Q helt fritt, då gäller P. Så det här alltså, anta motsatsen, visa att det är absurt, då måste P gälla. Så det här är alltså en klassisk logikregel som säger att ja, om vi visar någonting absurt så har vi gjort något fel och då kan vi anta att motsatsen gäller. Och den här högerbiten, alltså Q och icke-Q, är så som man ofta i praktiken använder det. Men vi kan ju också, som vi pratade om för förra föreläsningen, förenkla det uttrycket och säga, ja men det här är ju alltid false. Sanningsvärdestabellen för det här är ju false. Så vi kan skriva som längst upp till höger istället. Om vi från icke-p kan visa någonting absurt. Så den här symbolen är egentligen false och brukar ibland kallas för absurd. Så om antagandet att inte p gäller medför att vi kan visa något absurt, ja då gäller p. Och en intressant detalj är kanske att faktum är att implicerar falskt kan också ses som ett sätt att uttrycka negation. Så egentligen andemeningen i hela den här regeln till vänster som vi förenklat till den övre kan också förenklas till den här nedre. Alltså om vi kan visa inte p, ja då gäller p. Och det är exempelinstansen av det här som jag kommer att använda efter paus. Så har vi, bara för att kunna känna igen oss, så vill jag specialisera det här ett steg. Jag vill nämligen prata om rationella och irrationella tal. Och om vi antar att vi har predikatet R här, som beskriver rationella tal. Så R av lilla r betyder att lilla r är rationellt och not, alltså icke r av r, betyder att r är irrationellt. Då, ja, först kan man ju öva sig då att inte p som vi har i vår regel här är samma som inte rationellt, vilket är samma som att det är rationellt. Så den regeln som vi kommer att använda efter paus är, vi vill visa att ett tal är irrationellt här nere. Vi gör det genom att anta att det är rationellt och visa någonting absurt. I det här fallet genom att visa ett visst q och samtidigt icke-q. Därför måste antagandet att R är rationellt vara falskt och då är alltså R irrationellt. Så det konkreta exemplet tar vi efter paus. Och vi börjar ändå som vanligt 2:15.